Jättebra. Är du romantiker? Absolut. Ja. Blommor till din fru ofta då? Ja, det händer, men inte så ofta. Jag ger annat. Jag ger smycken så att hon nästan tänker att det inte är möjligt. Nej. Oj, hon är behängd med smycken. Är hon det? Absolut. Du, den här utmaningen med aforismen, ska vi ta och göra det? Jag ser verkligen fram emot det, för att du är alldeles fenomenal. Och Gunnil kan väl kompa detta under tiden. Och så vill jag ha fram en gonggong som gör att vi avslutar. Vi hinner bara med 3 minuter. Går det? Ja, jag vet att du vill att jag ska tala kort, men det är... Nej, men jag tar 3. Ja, jag tar 3. Om du klarar det, Björn. Ja, jag klarar på 3. Harpan. Vad sa ni? Jag tar harpan nu. Det blir perfekt. Jag hör inte vad ni skriker. Jag... Nej, säg till när jag ska börja. Står gonggongen vid sidan om, men jag behöver inte gånga igång det. Utan vi låter Björn dra igång och sen går jag dit i efterhand och avslutar med gonggongen när de 3 minuterna har gått. Så gör vi. Så gör vi. Mina berättelser är flyttfåglar som söker värmen, och jag ger mig inte förrän de hittar ett bo i ditt hjärta. Jag är herren som vaktar flocken utav ord. Ibland händer det att ett litet lamm går vilse och mamman rivs till döds utav ett rovdjur. Så enkelt är det att ordet är mäktigare än allting annat på denna jord, och det väger ingenting. Ordet är världens främsta låsmed. Det öppnar främlingars hjärta och skattkammare. Men framförallt är det ljusets jämlike när det färdas över alla gränser i alla länder. Nu lägger sig de svarta bokstäverna som lamp på en vit äng. Och sen vässar jag min blyertspenna så det blir som en herrestav. Nu tvinnar jag ordet till strängarna på harpan. Nu lyssnar vi ända upp till Gud och änglarna. Varje människa på denna jord existerar endast ett exemplar. När hon är borta kan hon aldrig ersättas av någon annan. Varje gång det föds ett barn på jorden så färdas en pil som träffar framtiden i hjärtat. Så märkvärdigt är, så stort är detta ord som inte väger någonting. Jag säger bara, barnet sitter som fåglar på gamla telefontrådar. Avlyssnar oerhörda samtal i de vuxna människornas ansikten. Men vi ser inte, vi hör inte. Barnen är soldater i världens största armé. Och de har bara ett enda vapen, och det är hjärtat. Nu simmar jag från stranden jag, till stranden du, i havet vi. Barnen är en lekplats för kärleken. Barnen klättrar på stigar utav skratt. Lyssna nu, hör ni harpan. Ända upp till Gud och änglarna släpper jag detta ord. Jag har redan varit vid månen, jag har varit på solen och svett mina vingar så att svarta flan faller ner och lägger sig in till lammen på den vita ängen. Nu har jag släppt detta ord som inte väger någonting. Ändå är det mäktigare än allting annat. Det gäller för påven i Vatikanstaten. Det gäller för Obama nummer 46 i den amerikanska federationen. Det gäller för Karl den 16 Gustav i Sverige. Inte konungar, inte påvar, inte ministrar, inte presidenter. Undkommer detta ord. Nu har jag släppt direkt från min hjärna och från mitt hjärta. Nu ligger det där och så sover det. Vet ni vad ordet gör nu? Det lägger sig i klykan utav bokstaven Y för att sova och vila mellan harpan tonar ut i himlen och på jorden. Lyssna nu på strängarna. Lyssna till harpan. Lyssna till ordet innan det somnar för gott. Det är för bra. Strålande. Tack så mycket, Gunnil. Tack så bra. Ja, det var verkligen imponerande. Oj. Och du gjorde det på 3 minuter, lite drygt. Ja, men det var det är inte lätt. Uppemot 4 var det, men ingen klocka. Nej då, jag skojar. Ja.